Hej, Erik Friberg i Häcken här. Vi tänker visa IFK hur man spelar boll även utanför den vanliga planen. Därför kommer våra lag mötas för att göra upp i Sveriges första derby på digital mark. Så visa ditt gulsvarta hjärta och var med när vi skickar de där änglarna till avbytarbänken.